Jag säger hej och välkommen, för jag ser att det har fyllt på med ännu fler kulturkonsumenter och det glädjer våra hjärtan, eller hur? Och jag kan också säga att det glädjer mitt hjärta att du har tagit dig tid att komma och besöka oss. För det är nästan så jag inte behöver säga vem du är när jag säger du, Lars Gustafsson. Välkommen! Ja, kära litteraturvänner, det finns en rolig historia om detta. Schopenhauer var fascinerad av växter. Han såg växternas blinda strävan mot ljuset som ett uttryck för viljan, den schopenhauerska viljan. Svårt att höra? Ja. Ja, i likhet med alla bra svenska författare, jag också lite lomhörd. Både Gerstel och Svendel Blang hade samma problem, så att, men så jag vet hur det är. Jag ska göra mitt bästa. Schopenhauer promenerar i de kungliga växthusen i Dresden. Och där finns naturligtvis en del väldigt värdefulla växter, och där finns vaktmästare i uniform. Och när Schopenhauer har promenerat där i en, två, tre timmar, allt mer fascinerad av viljan uttryckt som växter strävar mot ljuset, så kommer en vaktmästare fram och säger: vem är ni, min herre? Och då svarar Schopenhauer, enligt Safranskys biografi: ja, min gode man, om ni kunde tala om det för mig, då vore jag er ytterst förbunden. Detta apropå det något djärva påståendet att alla vet vem jag är. Jag är böjd att säga som Schopenhauer: ja, mina goda litteraturvänner, om ni kunde förklara det för mig, vore jag er ytterst förbunden. Ja, jag är här för att presentera en liten men trevlig bok som just kommit alldeles färsk från Art Factories tryckeri och binderi. Och det är ett mycket intelligent urval ur tre av mina kortprosaböcker. Nämligen I mikroskopet, Den lilla världen och Spegelskärvor. Och lite grann i Schopenhauers anda faktiskt har jag kallat den för Skärvor och brottstycken. Jag vet naturligtvis att parerga betyder inte skärva, utan det betyder småjobb. Fragmentet har alltid fängslat mig. Man blir inte rik på att hålla på med fragment, men fragmenten har något fascinerande. Jag tänker naturligtvis på de heraklitiska fragmenten av vad som en gång kan ha varit Anaxagoras dikt. Den egendomliga, plötsliga guldglansen hos gnostiska fragment inlämnade i jättesura och uttråkiga ortodoxa kyrkofäders skrifter. För att inte tala om rökstenen. Det finns ett avsnitt av rökstenen där en helt förlorad mytologi passerar. Där hänvisas som om det vore självklarheter till drabbningar och kungar som, ja, antingen har ägt rum eller också inte har ägt rum, men som en gång har utgjort en hel sagovärld. Av denna sagovärld finns alltså kvar några runrader vid Röks kyrka ute på Östgötaslätten. Egentligen måste man göra en sorts distinktion mellan riktiga fragment och gjorda fragment.
De heraklitiska fragmenten är säkerligen delar av ett större sammanhang, och så är det säkert då med flera presokratiska fragment. Och naturligtvis har det funnits mycket komplettare gnostiska skrifter än de fragment som kyrkofäderna med djup avsky citerar. Man kan skriva fragmentariskt, och många väldigt intressanta författare har gjort det. Säkert påverkades Nietzsches förhållande. Nietzsches sätt att efter de första böckerna skriva i fragment är säkert påverkade av de presokratiska fragmenten. Och Cioran kanske kan kännas som ett exempel på en mycket stor författare som skriver fragmentariskt. Ja, skriver man fragmentariskt så bör man nog inte räkna med att det kommer att fylla ens bankkonto. Det blir inga kioskvältare modell Jan Guillou, utan det är en annan verksamhet. Jag skrev i några omgångar då på 60- och 70-talet på det där sättet. Korta bitar. Och jag läser lite ur den nya bok som jag har glädjen att presentera här idag. Förhållandet till skriften. Var och en som övernattat i vänners våningar i främmande städer och fått ett par portnycklar i ett kuvert upptäcker hur viktigt det är att tro att dessa nycklar är de rätta när man kommer hem och sätter dem i ett slitet lås. Är man inte övertygad om att den nyckel man satt i låset är den rätta kommer man aldrig in. Ty man kommer då aldrig att pröva sig fram till det läge, den grad av hårdhet eller mjukhet med vilken nyckeln ska vridas om för att öppna låset. En samling dörrar där någon systematiskt har lagt en annan nyckel än den rätta framför varje dörr. Så tänkte sig en del medeltida tänkare förhållandet till skriften. Tjänare Svante. Här kommer en man som vet väldigt mycket om filosofi. Låt mig först be om ursäkt för att jag har kommit för sent. Jag känner mig som en man hämtad ur Lars Gustafssons bok, just den som han läste om, och som har förväxlat kuvertet med nyckeln med ett kuvert från en irriterad fordringsägare, och som står plötsligt och knackar på dörren utan att komma in. Men jag gör mitt bästa för att samla mina självförmögenheter och ställa en fråga till Lars. Och då tänkte jag fråga dig om litenheten eller litenhetens estetik eller poetik. Det är ju så att Lars har skrivit en hel del böcker med små, ibland pyttesmå prosastycken. Han har antytt det i titlar som Den lilla världen, I mikroskopet, Spegelskärvor. Också i titeln på den här boken med skärvor och brottstycken. Och jag tänkte fråga dig lite om, alltså på något vis så har du väl varit en kortdistanslöpare till din litterära typ. Du har ju skrivit långa och förträffliga romaner, men kanske på ett alldeles speciellt sätt utmärkt dig i det lilla formatet och följt kanske Walter Benjamin och Charles Baudelaire och andra höga förebilder. Men detta med det lilla formatet, hur tänker du om det prosadikten, det korta prosadikten? Ja, medan du hastade fram på din fyrväxlade cykel, kanske tioväxlade cykel, och nådde fram i tid, så har jag berättat lite om min kärlek till fragment. Och det finns ju dels riktiga fragment, rökstenen, Heraklit som jag just har berättat om.
Men sen finns de fragment som vi avsiktligt gör till fragment. Alltså fragment som aldrig har ingått i ett större sammanhang. Men som naturligtvis suggererar ett större sammanhang. Och det där roar mig naturligtvis. Jag har en gång i tiden skrivit i en av mina science fiction-samlingar slutkapitlet i en icke-existerande roman. Och effekten blir naturligtvis den att läsaren försöker tänka sig hur romanen kan vara. De här små prosastickorna har väl då i den mån de lyckas. De är ju svåra som matematiska bevis, förstår du. Det här är inga lätta grejer. Och lätta grejer överlåter jag gärna åt andra. Men därför att ja, de ska fungera lika bra som romaner, men i sitt format. Och ja, ska jag läsa något som jag tycker är ett prov på det. Jag har alltid avskytt måndagar. De gör mig nervös och påminner mig om att livet är kort och att allt för lite blev gjort förra veckan. Så stor är min nervositet att inte få tillräckligt gjort på måndagen att den ofta leder till att mycket riktigt ingenting förnuftigt blir gjort. Jag börjar gärna med undanmanövrer, till exempel att driva in skulder från försumliga betalare. Eller att med rynkad panna studera kalendern med alla dess löften och hot. Denna osäkra och alltid lika oroande karta över den närmaste framtiden. Ja, det är ett fragment och man måste tänka sig det som en del av en mycket längre berättelse. Det finns ju en fördel med det korta prosasticket jämfört med den långa romanen. Som är att det korta prosasticket, precis som den lyriska dikten, ställer ett krav på läsarens uppmärksamhet som är större än romanen. Som du har en lång roman så hastar man kanske från kapitel till kapitel för att få veta hur det går för huvudpersonerna, särskilt om man lägger in, författaren har lagt in en spänningsmoment. Men det korta prosasticket, det manar till kontemplation, uppmärksamhet och minutiös iakttagelse. Och det där måste väl också vara en effekt som du avser att åstadkomma? Ja, jag tror du har fångat det hela precis. Någon frick vän till mig, jag tror det var Hans Magnus Enzensberger, påstod en gång att bra romaner måste ha longörer. Det ska finnas vilopauser, transportsträckor mellan de stora höjdpunkterna. Och ja, min beundran för Marcel Proust är stor, men naturligtvis finns det transportsträckor i recherchen. Till exempel den stora svartsjukskildringen i femte bandet. De där transportsträckorna, de, vare sig de existerar eller inte i bra romaner, så är de något som man inte kan tillåta sig i de här sammanhangen. Det går inte. Och ja, skriva kort. En kollega som jag beundrar mycket, Torgny Lindgren, sa i en intervju på Bokmässan för 2 år sedan till en intervjuare som antydde att han möjligen hade börjat skriva väldigt korta böcker här med tilltagande ålder. Han svarade då helt fräckt och sympatiskt, tycker jag. Ja, alla har inte den talangen att de kan skriva korta böcker.
Ja, det är högfärdigt. Men det är också en estetik. Jag har en bit här som jag tror skulle roa dig och som möjligen innehåller en fråga till dig. Den nya rörmokaren. Det spelar ingen roll vilken världsdel man befinner sig i eller vilket land. När rörmokaren kommer i huset utspelas alltid först en och samma scen. Den nya rörmokaren går från tvättrum till tvättrum, från badrum till kök, och det finns ingen gräns för det förakt han hyser för sina föregångare. Fel packningar har använts. Kranar monteras fram och bak. Muttrar dragits åt ofullständigt. Den enda yrkesgrupp som ser så strängt på sina föregångares verk är filosoferna. Ja, jag har precis som ordförande i en bostadsrättsförening fått in en mördande rapport där en rörmokare just kritiserar föregående rörmokares felaktiga installationer. Så att jag kan vidimera att du har alldeles rätt när det gäller rörmokare. Om du har alldeles rätt när det gäller filosofer, ja, förmodligen det också. Det korta formatet. Man kan väl säga att Lars har klippt bort longörerna i de texter som finns i den här boken. De är för korta för att kunna få plats med några longörer, helt enkelt. Men man kan använda dem på många olika sätt. Och ett sätt som jag tänker på är just det här som vi talade om i början. Alltså om nycklarna. De där nycklarna som man måste vara säker på att det är rätt nyckel för att de ska fungera. Det gäller även passerkort, har jag lagt märke till. De fallerar alltid om man hyser minsta tvivel på att de ska göra något, inte ska göra det. Du tillämpar det där, du ger en hermeneutisk tillämpning på skriften och tolkning av skriften. Nycklarna kan också vara en nyckel till något man läser, till böcker. Och så tycker jag att det är, eller du kanske kan kommentera det med många av de här korta stycken, att de är nycklar på något vis till det Lars Gustafssonska författarskapet. Det finns så mycket där som är så karaktäristiskt för dig och för allt det du har skrivit, att när man har läst den där korta texten så tycker man att ja, men nu har jag med stor självsäkerhet vridit om den här nyckeln. Det är bara att slå upp dörren och spatsera in i Lars Gustafssons litterära värld. En underbar tolkning av en metafor. Jag tror väldigt mycket här handlar just om att förstå, om interpretation. Och tillåt mig läsa en där jag lämnar nyckelmetaforen och använder en annan interpretationsmetafor. I bröderna Marx filmer, Välsignelse över dem, finns det alltid mot slutet en scen där hjältarna befinner sig i trångt läge. Och Harpo, den vithåriga och stumme lilla harpspelaren, ensam sitter inne med den räddande hemligheten. Det är bara det att Harpo inte kan tala. Istället kan han blåsa i en visselpipa. Den som vill veta vad Harpo vet måste börja tala. När han avlägsnar sig från hemligheten skakar Harpo på huvudet. När han närmar sig den blåser Harpo uppmuntrande i visselpipan. Ibland är det fråga om halsbrytande vitsar, ord som är beroende av sitt uttal, av hur accenten ligger. Ibland måste man ta slutet av ett ord och kombinera det med början av det nästa för att Harpo ska bli nöjd. Slutet av dessa scener är ofta ett extatiskt gissande där uttolkaren i ett halsbrytande tempo vränger orden och plötsligt upptäcker att det han har i munnen är en komplett sats. Men alltsammans måste han säga själv. Ingenting illustrerar bättre än dessa scener vad interpretation i de humanistiska vetenskaperna vill säga.
Ja, jag har gått vilse i tiden, som ni vet. Hur har vi mer tid på oss, så man kan ställa fler frågor, eller är det någon som... Ja, men annars så ställer jag en ny fråga. En sak som har samman med, hänger samman med det här med det lilla formatet är ju en annan problematik, något annat som finns i dina texter, är ju den här fascinationen för ögonblicket. Alltså, ögonblicket är ju den lilla tidrymden, den liksom mikroskopiska tidrymden. Det fanns ju en stor filosof och teolog som hette Augustinus som tänkte mycket kring det där. Och han, Augustinus påpekar ju detta att ögonblicket liksom trängs mellan det förflutna och samtiden så att det till slut inte blir någonting kvar. Alltså när man ställer frågan vilket ögonblick befinner vi oss i just nu, så äts det upp av det förflutna och av framtiden, och det blir liksom så litet så det bara försvinner. Men det där är ju det fascinerande med ögonblicket, för man kan ju vända på det då och säga att ja, men vårt liv består ju av ögonblick. Och det är också så att vi fascineras av ögonblicket. Walter Benjamin talar ju om det här med fotografiet som fångar ögonblicket i en kort blinkning. Och jag tycker du har också något av detta i dina texter. Det är ett Kierkegaard-tema, det är ett Walter Benjamin-tema. Men detta att i den korta texten fånga det ibland benådade, ibland obenådade ögonblicket. Ja, det är kanske huvudtemat i hela mitt författarskap, och det finns så förfärligt mycket att säga om detta. Hegel fortsatte, som du mycket väl vet, Augustinus tankegång och beskrev ögonblicket som das andere von sich selbst. Det som är... Ja, hur ska vi översätta det? Det som är till sitt väsen olikt sig självt. Alla ögonblick har rätt att kalla sig nu, säger MacTaggart. Och ett enda ögonblick och inget annat har rätt att kalla sig nu. Men inte detta. Till detta är redan passerat. Det finns en sorts, som jag tycker, otillfredsställande filosofisk teori som kallas presentism. Och som går ut på det att förflutenheten är overklig. Och det kommande är overkligt. Det enda verkliga är detta nu. Och ja, när människor presenterar sig som presentister brukar jag alltid säga... Så min herre tror alltså att han är verkligare än Julius Caesar. Vilket brukar skapa en del oreda och ofta ovänskaper. Det finns inget som helst skäl naturligtvis att tro att den som nu talar är verkligare eller overkligare än Julius Caesar. Vår upplevelse av nuet är ett biologiskt fenomen. Den fysikaliska tiden är något helt annat. Den är en stor jävla frusen flod där allting finns på sin plats. Och att vara människa är naturligtvis att uppleva en sorts fundamental motsägelse mellan denna stora jävla frusna flod och det snabbt förgående ögonblicket. Det är en sorts problem, tycker jag, att vi är faktiskt en biologisk process. Ja, så är det. Och det är klart att ett annat sätt att formulera den där frågan är ju att ställa frågan om vi själva just nu är verkligare än vad vi var för 30 år sedan. Alltså jag ställer egentligen frågan därför att när jag förberedde det här samtalet, otillräckligt som det visade sig när det gällde tiden, men så tittar jag tillbaka på ett samtal som du och jag hade, Lars, för 30 år sedan, 1982, när Zenit gjorde en intervju med dig som handlade om den intellektuella scenen. Vi började i 50-talet och arbetades fram till 1982.
du var precis sysselsatt med att skriva en roman som handlade om Uppsala på 50-talet och de litterära stämningarna då. Den kom ut så småningom och hette Sorgmusik för frimurare. Jag tänkte tillbaka lite grann på det där och tänkte fråga dig, det är en stor fråga men den kan ju besvaras på lite olika sätt. Hur ser du på den litterära scenen, den intellektuella scenen just nu? Vad är det för en tid vi befinner oss i och hur känner du ditt eget förhållande till den tiden? Var är du? Man vill ju alltid, om man skriver, tänka sig att man har en massa saker kvar att skriva och att nästa bok kommer att bli riktigt bra. Och jag gissar att också en skönlitterär författare tänker på det sättet, att man alltid har en fundering över att du var befinner du dig i din alldeles nyss påbörjade litterära karriär? Ja, man vet ju inte var man är. Man överblickar inte varken de sammanhang där man lever eller de sammanhang där man skriver. Texterna framkallas långsamt. Senare texter, och det här var väl T.S. Eliots visdom egentligen, senare texter kan på ett radikalt sätt förändra det sätt vi ser på tidigare texter. Det finns en bild från, vilket berördes i det oerhört intressanta föredrag vi har hört innan du kom. Det finns ett fotografi från Feldherrenhalle i München den augustidag där första världskriget proklameras. Man ser en extatisk folkmassa i Feldherrenhalle. Och den är fotograferad. Och senare bildtolkar har i denna folkmassa sett en liten man som extatiskt svänger sin hatt. Och det är Adolf Hitler. Han vet naturligtvis inte, lika lite som de döda vet att de har funnits, lika lite vet han var han befinner sig. Men förflutenheten har alltså på ett radikalt sätt förändrat innebörden i den här bilden. Det där är lite ruskigt också. Man tror sig skriva en kärleksroman och man skriver kanske en roman om sin egen civilisations undergång. Vad handlar egentligen Thomas Manns Dr. Faustus om? Jag skulle vilja besvara din fråga helt fräckt. Man säger att jag vet inte. Jag vet inte var jag är. Utan man arbetar på i en sorts intuitiv ingivelse. För när jag seglade mer med min segelbåt i Åmänningen och ankrade ibland, det var på den tiden det fanns varma sommardagar i Västmanland för ett antal år sedan, då hände det att ankaret fastnade i insjösedimenten. Och då fanns det bara en metod att få loss detta jävla ankare. Och det var att klä av sig naken och simma längs ankarlinan ner och vika loss ankaret ur dyn. Och eftersom det i Åmänningen blir mörkt väldigt snabbt så gällde det då att lita på att det faktiskt fanns ett ankare i slutet av den här linan. Det här tycker jag är en ganska bra bild av den litterära processen. Du har i, jag kommer att tänka på, du har i Sorgmusik för frimurare som jag bläddrade i ett infall, ett sånt här typiskt gustavssonskt infall som roade mig mycket. Det är förmodligen tillskrivet förmodligen någon av romanpersonerna, men det är ändå ett ganska gustavssonskt infall som går ut på att 1956 så bryter kärnvapenkriget ut, som det mycket väl kunde ha gjort. Och det alstrar då de sprängningar av kärnvapen som då förekom
alstrar en sån, ett så oerhört tryck att hela världen försätts in i en antivärld eller en parallellvärld. Och att det är där vi numera befinner oss i. Så att vi egentligen inte lever i verkligheten utan i en antiverklighet eller parallellverklighet och det slag som bara teoretiska fysiker kan beskriva. Och i denna andra verklighet så utspelas egentligen precis samma saker men lite gråare. Lite avslaget, lite... Tror du att det kan vara så? Somrarna lite regnigare. De gamla intellektuella polarna lite äldre. Böckerna i bokhandeln. Ja. Nu ska jag läsa någonting för dig. Fotbollsmatcher. Oavslutade. Fragment i egentlig mening är sådana minnen som aldrig kan avslutas. Dessa lantliga fotbollsmatcher som man kan se gång efter annan från tågen. Nästan utan åskådare. Spelarna är inte riktigt klubbmässiga men inte bara små pojkar heller. Den angripande högeryttern kommer upp, skjuter sitt skott. Vi ser halvbacken förtvivlat rusa fram. Och i nästa ögonblick är tåget bakom en häck. Och vi ska aldrig få veta vem som lyckades. Ty vi vet inte ens i vilken köping eller förort vi var i det ögonblicket. Men ser kanske all historia ut på det sättet. Får jag fortsätta ett tag till? Jag vet inte. Jag har många stora frågor till oss. Hur ser det ut? Vi tar en stor fråga till. Och då ställer jag en fråga som är lite politisk, lite filosofisk. När vi hade den där diskussionen 1982 så var det ju på något vis en sorts stämning där vänsterperioden, vänsterentusiasmen, marxismens högkonjunktur och så, det kunde man se redan då att det var slut och en del förhoppningar som hade funnits var passé, en del dörrar som hade förfallit vara öppna hade slagits igen. Samtidigt så öppnades nya möjligheter mot framtiden. Nu har det ju gått 30 år, kommunismens fall, Östeuropas befrielse, en massa saker som har hänt, utopier som har slocknats och andra utopier som kanske har tänts, dörrar som har stängts och dörrar som har öppnats. En del tänkare som Francis Fukuyama har talat om historiens slut, talade han om redan 1989 och gav därmed upphov till en våldsam debatt som fortfarande sysselsätter människor. Och ett tema då i detta med historiens slut, det är ju att den tanken att vi inte längre liksom kan definiera oss i förhållande till historien så som marxisterna vill ju gärna göra det, att man kunde säga att vår tid är definierad i förhållande till historien. Vi befinner oss i ett visst ögonblick av historien. Du diskuterade detta med Jan Myrdal i en bok som heter Den onödiga samtiden som handlar lite om detta. Historiens slut, ja, det skulle betyda då att vi inte längre har de här historiska ideologierna utan vi har en känsla av kanske att på något vis nu har vi nått ett normaltillstånd. Mänskligheten reser inte längre, vi är framme. Och så här kommer det att fortsätta att vara, horisonten kommer inte att röra sig. Och det där kan ge upphov till depression eller till eufori beroende på vem man är och hur man bedömer saker och ting. Men det skulle ändå vara en liten ny situation där
utopierna är borta och där det historiska inte längre definierar vilka vi är. Jag vet inte, du har funderat en hel del både över utopi och annat, hur du ser på de här diskussionerna. Jag tror det fundamentala misstaget görs av de tyska idealisterna. Hegel och Fichte, i viss mån Schelling, när de försöker intala sina studenter i Berlin. Varför talar vi bara om Berlin idag? När de försöker intala sina studenter i Berlin att historien har en meningsfull avsikt, vilket naturligtvis är en monoteistisk idé. Det finns ett underbart avsnitt i första delen av Schopenhauers Die Welt als Willensvorstellung där han ironiserar och förhånar Hegel och Fichte, dessa filosofer som ser sig själva då som kulminationen av världsandens utveckling. För Schopenhauer är historien alldeles riktningslös. Ja, men nog tusan har han rätt. Det finns en väldigt bra essä, eller ett avsnitt hos Nietzsche. Jag kan inte placera det på rak arm, för jag har sannolikt inte förberett en Nietzsche-föreläsning ikväll. Men ett som heter Frukt efter årstiden. Det är så, säger Nietzsche, att olika historiska epoker kan frambringa kulminerande verk vid olika tidpunkter på olika områden. Arkitekturen har aldrig varit så bra som i Toskana under renässansen. Matematiken gör oerhörda framsteg i Berlin på ungefär 40 år före Nietzsche skriver detta. Fina restauranger skriver alltså i menyn. Frukt efter årstiden. Till varje årstid har sina optimala frukter. Ett sätt att hantera det här begreppet historiens slut är naturligtvis att säga att den finala eller teleologiska historieskrivningen har nått sitt slut. Det innebär inte att det inte finns framsteg, det innebär inte att det inte finns värden, men det innebär att det finns inte någon sorts lycklig sista akt här. Vissa fruktansvärda ting övervinns. Tänk på de baltiska ländernas ohyggliga förhållanden under sovjetisk ockupation, om spionagehelvetet i Östtyskland. Vissa plågsamheter försvinner. Nya plågsamheter kan stå runt hörnet. Det kräver en viss intellektuell ansträngning, i varje fall i min tröga hjärna, att ordentligt kasta ut idén om en linjär utveckling i historien. Men jag tror vi skulle må väldigt bra av att göra det. Framförallt slipper vi utopierna. Och utopierna har en obehaglig egenskap att alltid hamna innanför taggtråden. Ja, låt detta bli avslutningen. Man skulle kanske kunna säga att om det nu verkligen är på det viset så somliga påstår att historien är slut. Ja, i så fall är Lars Gustafssons Skärvor och brottstycken en trösterik bok. För den handlar om ögonblicken, den handlar om brottstyckena, den handlar om fragmenten, de handlar om alla de där stunderna i livet som man njuter av eller inte, men som man inte behöver nödvändigtvis inpassa i en strapatsrik oerhörd helhet av saker och ting. Den handlar om ögonblicken, om tillfälligheterna, om det kapriciösa i tillvaron. Och det är en uppmuntrande, uppiggande, livsförhöjande läsning. Tack allihopa. Tack Lars.